Hej och välkommen till ännu en video! Idag är det dags, vi måste testa... Var det någon som såg det där? Nej, jag tänkte väl, vi kör vidare. Vi tänkte testa sommarens fetaste trampoliner. För nu börjar sommaren komma, studsmattorna åker fram. Och våran polare Danne jobbar här på Studsexperten. Och Danne, ni har fått in en riktigt fet studsmatta som vi ska vara först med att testa. Vad hette den nu igen? Det var ett svårt namn. North Performer Revolution. Exakt så heter den. Men Danne tänkte att han bara skulle få hoppa med oss och visa precis hur den funkar som för alla andra. Men vi har redan börjat värma upp här lite grann. Ni kommer ihåg de här ballongerna. Danne, du har ju redan förstått vad som gäller idag. Vi ska få in Danne på studsmatta. Danne är en grym gymnast. Utan ballong. Med ballong, not so sure. Så det är det vi ska se idag. Vi ska testa studsmattan, vi ska testa Danne och hans ballongtrampolin. Vi måste visa studsmattan, den står där bakom, den är så fet. Och du jobbar här så alla som vill komma hit kan hoppa med dig och testa lite studsmattor. Absolut. Och så vidare. Det är bara, vi lägger länken i beskrivningen här nere så ni hittar hit. Lämna är det så? Det stämmer, Vegavägen 2 Lämna. Exakt, Stockholm. Yes. Här har vi i alla fall bjässen. Det är alltså ny. Den är så fet. Exakt. Här har vi det här svåra namnet. Alltså den är så fet. Som sagt, så nu är ju det här hela projektet igång. Vi ska bara köra lite som vanligt för att se. Absolut. Men Danne, som sagt, du har ju redan invigt den här på vanligt sätt. Så du får det ovanliga sättet idag. Det börjar bli varmt här. Jag vet, jag har varit i en sån där. Det är typ ingen som tror mig inte ens nu. Du bara, vad ska jag komma in i den här? Jag är mycket större än Danne. Och jag kliar på det här nu. Jag har varit i den där. Oskar, kan du filma oss för att bevisa hur mycket större än Danne jag är? Så här mycket större är jag än Danne. Och jag har varit i en sån här. Nej, det tror vi inte på. Malin? Nej, men hallå! Hallå! Håller vi på med honom? Ja, vi måste vikta ström till ballongen. Ja, just i fläkten. Ja, exakt. Ja, perfekt då. Nu blir jag tokigt. Har du värmt upp någonting här nu, eller? Ja, men glass. Jaha, du tog en glass. Ja. Alltså, vädret. Så fint, det går inte ens att filma ut. Ja, vi har redan sett på ett problem här. Det är hur vi ska få in Danne där i. Ja, vi tänkte först att få upp den. Ja då, han är inne. Men då hade det varit omöjligt att komma in sen. Ja. Så jag tror att jag får kliva in här med Danne. Med Danne och blåsa upp den där inne. Och det här kan vara världens första. Ja. Det kommer vara världens första. Yes. Ja. Vad gör du för något? Jag måste ju... Ja, okej. Naha. Nej. Ja. Då tar vi en ny, för nu känns det som den är lite liten. Blås upp bara. Det här är en kom. Det här, ja. Ja. Nu får ni se allt som ni inte fick se förut. Nej. Det är svårt på riktigt. Det här är jättesvårt, ja. Man försöker öppna upp så mycket som möjligt. Snabbt in med ett ben. Jag vet inte om du vill hälsa till just nu. Det är varmt här. Det är varmt, ja. Jag förstår det. I can fly so high. Tar du tag på den här sidan, tar höger sida och så lyfter in. In. Ja, det kommer bli sådär obehagligt. Det gör ingenting. Det är lugnt. Ja! Yes! Okej, yes. Snyggt. Pump i lyft. Ja. Ja. Tre. Nej. Yes. Ja! Nej, den, håll i där fram. Okej. Oskar. Ja. Kan han pumpa upp? Allt det här jobbet för ett nytt halsband. Vad fan? Du,
Det är bara alltså, vi har precis börjat sälja de här halsbanden. Det bästa är, vet du vad det är? Vi har två försök. High five! Försök nummer tre. Yes! Nu ska vi se här. Så. Ja. Kom igen då. Jag vill inte, jag försöker inte döda ditt hår. Men bara döda det så blir vi av med det. Eller menar ja. Det är så mycket dubb. Det är så mycket rullad. Alltså det är det roligaste som finns att se folk krypa in i ballong. Helt ny värld. Ja. Du får tänka så, inuti här är en helt ny värld. Som du aldrig upplevt förut. Att ta på sig en sån här, det är något jag aldrig upplevt förut. Det är inte det med. Kan du komma lite djupare i? Jag behöver få in... Skärten. Gumpen. Där ja. Åh! Det var skort. Det där var en liten revolutionerande... känsla. Glidning. Oh! Om du hoppar lite... Så. Ja. Så. Så där ja. Nu går vi hit igen. In. Nu, sätt dig ner. In. Ja. Jo! Yes! Ingen okay. Yes. Oh, den har rippat där. Nej! Nej! Den har rippat. Blås upp den. Har vi någon tejp? Thumbnail. Är du röd i ansiktet? Ja, jajamän. Så. Danne ser ut som att han behöver syre. Ja, det kan vara så. Jag börjar känna mig lite yr. Ja. Faktiskt. Kolla pannan, det är liksom... Alltså, tänk att jag har varit där. Jag är 20 kilo tyngre än Danne. Ja. Okej, Danne. Ska vi bara passa på att göra någonting i den här? Jag ska bara testa hoppa upp och ner. Jag tror att den kommer gå. Nej, Malin! Du ska alltid filma! Jag gör ju det! Jag filmar! Han har fått ett litet halsband. Det är officiellt. Yes. Världens kanske första blåa medalj! Vet du vad det bästa är? Vi har en ballong... Nej, jag bara skämtar. Det har hållit hjälpa. Åh, gud. Och ser han har dubbelt så tjock tuva här. Alltså, jag har dubbelt på riktigt. Grattis. Tack för mig. Du har precis tagit ett svenskt världsrekord. Okej. Jag är för trött. Eller? Jag vet inte heller. Jag tycker vi säger det. Ja. Nobody knows. Nobody knows. Nu inviger vi. Nu är det invigning. Yes. Nu har alla varit på studsmattan. Ja. Då får man ingen riktig feeling. Nej. Oskar, är du taggad? Oja. Den här är mycket, mycket bättre. Alltså den här är mycket, mycket bättre. Den här är så bra. Den jag vill ha! Jag vill ha! Jag vill också! Sommarens bästa studsmatta! Direkt från studsexperten! Åh gud, det enda jag känner. Jag hoppar studsmatta för lite senast. Minsta lilla. Ska vi se, Oskar. Vänta, vi får... Kan vi få... Nej, det där var det samma jag sett. Vad säger du? Nej, alltså inte du. Kameravinkeln.
Hej! Sådär ja. Visst var det nice? Oh ja. Riktigt, riktigt nice. Hur mycket spenderar tid eller tid? Tid jag spenderar på den här studsmattan. Ja, när du jobbar. Så fort det inte är någon kund här, så fort jag typ är ledig, eller så fort det är en kund här. Så det blir mycket träning? Ja, mycket studsmatta. Vet du det? Du får in och visa här lite grann. Hej! Snyggt! Åh! Det var nära ögat. Det var nice. Du får visa. Du, nu skickar vi in proffset, Amalie, men du måste ha också in och testa. Ja, jag ska titta lite. Ja. Ja, och här har vi då trampolinproffset. Han håller sig ovanför den här. Ja. Det är nästan så jag ser det i överkanten. Hallå ja. Ohoj. Oj, oj, oj. Alltså, du är sjuk. Det här är sjukt. Så det är det här du gör när du jobbar alltså? Ja. Ja. Oj. Malin, du följer John och du kör efter. Nej, tack. Jo då. Hej. Hej. Nu har jag trött. Ja, vad bra att vi har en avbytare som får reda här på en gång idag. Malin. Ska du börja med en första och sista på en gång? Ja! Oj, mitt hår är överallt. Ja, det får vara det just nu. Okej. Okay. Malin, du som är kaboom-experten, kan du bjuda på en på en gång eller? Nej. Jo! Kissnödig. Va? Ja, men vad? Ingår det också? Man blir kissnödig? Alltså, Malin har stått här och väntat hur länge som helst. Nu visar det sig att de väntar så länge som hon är kissnödig. Hallå ja. Är det godkänd? Den är jättegodkänd. Ja, som sagt, så bor ni i närheten, då får ni komma hit till Daniel. Han är hur skön som helst. Det här är en riktigt god gubbe. Och så får ni testa och hoppa på deras studsmatta. De har hur många som helst som står här. Så det är ett helt lekland nästan för vuxna och barn. Barn, ja. Det är en vardag. Ungdomar och alla. Alla är välkomna. Det är bara barn, att komma hit och säga hej. Ja. Alla barn, ja. Och alla vuxna. Och just det kan vi se. Ja. Nästa helg. Då är det dags för en ny trampolinpark. En helt ny. En helt ny. Som vi aldrig varit på, eller? Yes. Sleepover. Yes. Från söndag. Danne ska vara med. Frontson, kommer du kunna vara med? Jag kommer. Han kommer, jag har övertalat honom. Teamet är med. All right allihopa. Ge oss en fet tumme upp. Åh gud. Tusen tack studsexperten för att vi kom hit. Ja, och tusen det tack, kan Danne. Inte bli mer reklam än så av bakgrunden. I alla fall, som sagt, det här är vår goda vän Daniel. Han jobbar här. Jo. Så vi åkte hit och hoppade lite grann. Och så tänkte vi, då filmar vi och så tar vi med en liten challenge för Danne. All right allihopa, det blev bara en liten härlig video idag, det är så gött väder så jag tror att vi drar ut i solen istället. Såklart. Och göttar oss lite grann. Som sagt, det är dags snart, trampolinsäsongen är här. Så om du har dragit ut din studsmatta i trädgården redan, droppa en kommentar nedanför. Då finns det bara en sak kvar tror jag. Notifikationsinnarna. Om du vill vinna en notifikation, jag ser igen när vi ens börjar med ding-ding-dinget. Allt du behöver göra för att få det. Ja. Du lämnar en kommentar att du har ringklockan på. Eller bara vilken kommentar som helst. Exakt. Ja. Tusen tack för att ni kollar. Här kommer notifikationerna. Ding. Tack för att ni kollar på kanalen. Nu blir allting baklund. Ha det så bra. Vi ses nästa gång. Puss och kram. Hej.